Ja, nu ser det faktiskt ut som att solen äntligen håller på att titta fram. Men det har regnat precis hela natten här på Tylösands camping. Så jag ska börja den här morgonen på bästa sätt för min dotter Tindra. Jag ska laga henne frukost på sängen. Det blir fattiga riddare. Mycket välkomna till Halland och till Gång Camping. Fattiga riddare består ju som säkert många vet utav ett vitt bröd som läggs i en härlig gegga utav mjölk, mjöl och ägg. Och så får det ligga där ett par minuter för att verkligen suga åt sig allt det göttiga. Sen så lyfter man ut det, lägger det i en stekpanna där man har lagt en klick smör och så steker man det på båda sidorna. När det är klart så lyfter du upp det, lägger det på tallriken, garnerar med socker, kanel och i mitt fall lite goda jordgubbar. God morgon Tindra. Solen är tillbaka och pappa har lagat frukost på sängen. Det rör ju 2 bra saker på en gång. Hoppas att du gillar detta. Ser det gott ut? Ja. Hoppas att det smakar gott också. Vi valde att parkera vår husvagn på First Camp Tylösand som ligger bara några kilometer ifrån Halmstad. Väljer du kvarteret Snäckan så har du nära till butik, aktivitetsområde med hoppkuddar, klättervägg, linbanor och äventyrsgolf. Om du istället väljer kvarteret Havet så bor du nära den 5 kilometer långa stranden som måste vara en av Sveriges bästa. Anläggningen erbjuder 400 tomter som ligger generöst utspridda i området. Detta gör First Camp till ett perfekt tillfälle att testa en Segway för att utforska grannskapet. Bara 20 minuter från campingen ligger Fylleån. SUP, en stand-up paddleboard, är en fantastisk sport. Man får uppleva både naturen och en bra träning samtidigt. Man står egentligen på en bräda och håller balansen så alla de här småmusklerna som inte arbetar annars kommer igång och får jobba på SUPen. Men vad sagt att jag vet? Ska du bara putta ifrån kanten? Ja. Sporten uppfanns antingen i Hawaii, man hävdar då att de gamla inte pallar kanoter utan de stod kanoterna och stod upp. Så att de stod på sina surfbrädor och paddlade ut och hämtade fisk. Och fransoserna hävdar något helt annat, att det är de som har uppfunnit sporten. Under sommaren så anordnas regelbundna SUP-utfärder på Fylleån och här kan hela familjen hänga med. Den som har fått till balansen står upp, men det går lika bra att sitta. Oavsett vilken stil man väljer så bjuds man på ett helt nytt sätt att uppleva naturen. Att paddla SUP i Fylleån är ju helt fantastiskt. Det är små, man tänker sig att man är i en djungel eller Nicaragua eller Costa Rica och paddla är lugnt, platt vatten, skogen är tät och man har ingen aning om vad som kommer dyka upp framöver. Sen är det väldigt lugnt och avkopplande. Jag måste erkänna att detta var betydligt roligare än vad jag trott när jag sett andra stå på vattnet. Efter att ha spenderat 1,5 timme på en stabil bräda och glidit fram genom ett frodigt sommarlandskap så kan jag inte annat än att gilla aktiviteten. Ett suveränt sommaräventyr. Vi kör norrut till Varberg för att checka in på en av Sveriges 11 femstjärniga anläggningar, apelviken.se. Detta är en toppmodern anläggning med 500 tomter samt ett 70-tal stugor och lägenheter. Alla belägna alldeles vid vattnet. Apelviken är inte bara perfekt för lata sommardagar. Här finns också några av norra Europas bästa windsurfingstränder. På campingens egna surfcenter så erbjuds gratis nybörjarkurser för dig som är campinggäst. Grunderna går man igenom på land och redan efter en timme är du redo att testa ute på vattnet. Gårdagens oväder har lämnat ett vågigt landskap efter sig. Men trots det så tar det inte lång tid innan Tindra lyckas glida framför egen maskin. Bra jobbat! Nästa dag så beger vi oss en halvtimme österut för att besöka en världsunik fyndplats som väldigt få känner till. Den är jättegammal. Den kanske är väldigt bra balsam. Det var i den här mossen som man för 80 år sedan hittade kvarlevorna efter en människa
som kom att bli känd som Bockstensmannen. Idag finns han utställd på Varbergs fästning, en borg som med all rätt är ett väldigt populärt utflyktsmål. Ett spännande sätt att uppleva livet på fästningen är att hänga med på deras dramatiserade vandringar, där man förflyttas 400 år bakåt i tiden. Skådespelet gör att man dels får en bra känsla för historien och dels får följa med till flera spännande delar av fästningen, som till exempel fängelsehålorna. År 2005 påbörjades arbetet med att återskapa Bockstensmannens utseende med hjälp av en modellmakare. Och resultatet, i kombination med de unika klädfynden, gör att han känns väldigt levande. Bockstensmannen är ju något unikt, för det är ju en mumie, det är ju ett mosslik, en död människa, men har bevarats väl i mossen i och med att humusyrorna gör att det blir en konservering. Och därför så har du ju både skelettet med håret och allt det bevarat, men framförallt hans dräkt som gör att vi också kommer nära och förstår hur man var klädd och kanske en aning också om livet på medeltiden. Det är svårt att inte bli berörd när man ser skelettet och den påle som slogs genom hjärtat på Bockstensmannen för 700 år sedan. Det finns många teorier om varför han gick en sådan brutal död till mötes, men än så länge är det ett mysterium och kommer antagligen att så förbli. Jag tycker nog det fascinerande är att det är en olöst mordgåta. Att i alla tider begraver vi människor sittande, stående eller med ansiktet upp. Alltså redan där är det att man lägger honom på magen med ryggsidan upp i en skymflig begravning och sen pålar man honom. Det här som vi alla känner till i vampyrlegender och liknande. Va? I det här fallet så är det ju de facto. Han är alltså pålad med 3 pålar från ryggsidan. Den är slagen genom hjärtat. Så att här får vi också trosföreställningarna som finns liv. Men man kan kanske misstänka att man ändå är lite rädd för den här personen. Att det kanske finns ett drag av om det är en person med makt eller att han återigen ska fortsätta i sin kraftsdagar. Då är resan genom Halland slut. Tindra, vad trivs du bäst i? Våtdräkt eller detta? Ja, detta. Det är som en liten barndomsdröm man har haft när man var liten. Att vara prinsessa? Ja, typ. Du är jättefin. Tack så mycket för att ni har varit med oss på vår resa och jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. I det här avsnittet så har vi paddlat stand-up paddleboard på Fylleån. Vi besökte Varbergs fästning och utställningen med Bockstensmannen. Och under vårt besök i Halland bodde vi på First Camp Tylösand samt apelviken.se i Varberg.